igen, vins i min egen trädgård. Stackmyran, Formica rufa, är ju en objuden gäst i våra svenska trädgårdar. Men visst kan man bli av med dem med DDT och arsenic and killer. Men det går faktiskt lika bra med svenska produkter. Du kanske tycker jag är lite stollig när jag tar fram den här flaskan med vodka. Men det här är ju en svensk naturprodukt. Och här framför mig har jag toppen av en vanlig svensk myrstack. Enda skillnaden är att jag har lagt en vallgrav här runt sidorna. Då tar jag bara och häller lite grann på toppen här. Och så lite soda på det. Så att det tränger ner i gångarna där ordentligt. Sen tar jag de här barkbåtarna som är gjort av vanlig tall. Och jag har lagt lite picklesmulor och annat mygodis här. Nu ska vi se vad som händer när jag sätter på lite musik. Come here, baby. You sexy motherfucker. Jo, vilken stämning det blir. Du får nu hoppa ombord och håll så trevligt här. Titta, det här är en som redan har... Särskilt jag var glad han såg ut. Ja, då tar jag nu bara en vanlig hushållssked. Och åstadkommer lite svallvågor så här. Lite... Sådär. Då vet vi nu att i 9 fall av 10 så drunknar de som ramlar över bord med alkohol i kroppen. Men vad tar då den 10:e vägen? Ja, där har vi en till exempel. Och här hade vi en annan. Ja. Aj, aj, aj. Och nu blev jag rastlös här.